Annika Strandhäll, satsningen 3 miljarder för att korta vårdköerna. Du har beskrivit lite här innan på presskonferensen också att det finns mycket att göra. Det finns många saker att förbättra och fixa. Vad är det viktigaste för att de här 3 miljarderna ska få effekt på att vårdköerna kortas? Ja, det absolut viktigaste är nu att landstingen får ekonomiska muskler för att kunna anställa fler, för att kunna förbättra vården för multisjuka äldre och kroniker bland annat. Det handlar om att det är en nyckel för att fler ska få operationer i tid, för att korta köerna till akuten. Vi kommer nu att göra en så kallad generalplan tillsammans med landstingen, tillsammans med vårdens professioner, alltså facken och patientorganisationerna för varje landsting. Oavsett var du bor i Sverige så ska du ha vård i tid av god kvalitet. Och med dagens bemanning i sjukvården, fungerar det då att korta köerna eller vad måste hända på den fronten? Där har vi gjort jättestora satsningar under den här mandatperioden för att byta riktning. Vi tog över ett utbildningsunderskott av vårdpersonal och vi har byggt ut utbildningsplatserna inom vårdyrkena med 2600 platser under den här mandatperioden. Till sjuksköterska, specialistsjuksköterska, barnmorska, tusentals fler faktiskt till undersköterska. Och i år börjar vi bygga ut läkarutbildningen. Men nu måste också landstingen ha muskler att anställa dem, att locka tillbaka de som lämnade vården på grund av att det var för stressigt och se till att behålla befintlig personal. Alla kommer behövas för att möta en situation där vi snabbt blir fler äldre och fler barn. Så en jämn fördelning av pengarna till landstingen och sen så fler händer i vården på olika professioner. När kommer vi se resultatet av det då? Ja, jag förväntar ju mig att vi snabbt kommer att se resultat utav det här. Vi gör ju som sagt var redan nu de största satsningarna i modern tid på hälso- och sjukvården. I år tillför vi 13 miljarder. Det här blir då en specifik satsning för att se till att alla ska få vård i tid runt om i hela Sverige. Och det handlar inte om att landstingen ska tävla med varandra för att få småslantar, utan nu ska vi se till att landstingen med de olika förutsättningar de har, glesbefolkat, åldrande befolkning, ska just få resurser för att klara av att möta befolkningen utifrån sina förutsättningar.